Goddagens, Niklas är här. Välkomna till dagens avsnitt. Står här med Rockhaus som har hittat en bugg här faktiskt. Vi har den här regionen mat här. Och vi kör trust list. Och så ser vi att Rockhaus, han är inte godkänd på den här tomten. Så ska vi säga här. Han sätter ut ett block här bredvid kaktusen nu. Han kan ju inte sätta ut det där blocket så det fastnar ju inte där. Men i vilket fall som helst så går ändå kaktusen sönder. Så att så ska du inte gå till naturligtvis. Så att det får jag ju ta och kolla upp varför den går sönder där. Så att ja, ni som har kaktusodlingar, sorry. Det kan komma griefers och förstöra för er tyvärr. Men jag hoppas att ingen missbrukar detta. Ha det bra allihopa. Hej då.